Mattias till exempel, han provade med bongotrummorna. Under ytan finns det skratt och gråt. Nej, vänta, det var visst en gitarr. Jag vet att du finns där. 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 Jag vet. Paus. Ett skivkontrakt 2014 skulle nog inte jag gett dig. Nej, då får vi hålla tummarna för den här killen istället.